Jag heter Mariam Aliaderi och jag är konstnär. Jag har alltid haft passion för att måla sedan jag var liten. Men jag började ta målandet mer seriöst för cirka 4 år sedan. Inspiration kan jag hämta ifrån överallt. Det kan vara i samtal med vänner. Det kan vara ute på en promenad. Det kan vara när jag sitter vid min PC. Ibland kan jag få en vision. Och då vill jag få ner den visionen direkt på duken. Det jag vill förmedla när jag målar det är oftast en känsla som en människa kan identifiera sig med. Du är inte den enda som har gått igenom det här. Jag har arbetat på en socialpsykiatrisk enhet med vuxna människor som har psykiska funktionsnedsättningar. Det har påverkat mig på det sättet att jag har mer förståelse för det här med att vara avvikande. Musiken är väldigt viktig för mig när jag målar. Musiken kan verkligen förstärka en känsla, vare sig den är glad, ledsen, sprallig. I framtiden vill jag lära mig mer om hur jag kan använda PC:n i min kreativa process. Så min dröm skulle verkligen vara att man skulle kunna livnära sig på sin konst. Det vore helt underbart.